Film är en naturlig del av vårt samhälle. Vi blir utsatta för mediets rörliga bilder hela tiden utan att vi tänker på det. Vi kan lära oss av film, vi kan bli inspirerade av film eller påverkas genom tårar, skratt och rädsla. I filmvärlden porträtteras allt från hårresande actionscener, smörigt romantiska dialoger och ärliga faktareportage. Sedan filmens begynnelse på 1890-talet, då den allra första filmkameran kom till, har vi kommit en lång väg gällande filmteknik, såsom till exempel IMAX och 3D. Dock har en egenskap bestått, mäns dominans inom filmvärlden och på filmduken. Fördelningen mellan män och kvinnor ser ut så här idag. De rosa länderna betyder att det landets befolkning består av mest kvinnor, blå betyder mest män, och grön betyder cirka lika många. I vår moderna civilisation, i vårt samhälle, där vi är både män, kvinnor och allt däremellan, så borde ju representation av detta förkunnas i enkla saker som tillämpas av människor i vardagen. Och det vi ska fördjupa oss i detta fall film. Jag tänker använda mig av ett test som framställts med intentionen att förbättra jämställdheten bland karaktärer i filmer. Bechdel-testet. Bechdel-testet härstammar från serietecknaren Alison Bechdel, där hon i en serie skrev ner tre simpla regler för att förlöjliga och förtydliga den dominans av manliga karaktärer i filmer. Reglerna är följande. Att det finns ett minimum av två namngivna kvinnliga karaktärer i filmen. Att de pratar med varandra. Att de pratar med varandra om någonting annat än män. Detta är ungefär det absolut minsta man kan efterfråga för att kvinnor ska ha en meningsfull inverkan på handlingen i filmen. Testet uppfanns för att upptäcka hur många viktiga, handlingsdrivande kvinnliga roller som finns i film. När en film anses klara testet blir den avmärkt. Testet saknar dock vissa specifikationer, men det är en bra start. För att göra testet aktuellt tänkte jag tillämpa det på aktuella biofilmer. The presidential palace, the party of the year. Eyes bright, chins up, smiles on. I'm talking to you, Katniss. Now there'll be photographers, interviews, everyone. Tutski. No, thank you, though. Mm-hmm. Mr. What can I bring for you on this glorious afternoon? Well, Hector, here's the game. Eliza. Stop! Stop, you're waiting! You let yourself be overcome by sorrow, you will drown. 10 seconds. Where's Victor Mannheim? You know, to many people, he's a hero. 9 seconds. Do you have a pencil and a piece of paper? The party is over. Close the gates. What? Elsa, no, no, wait. Give me my glove. Elsa, please, please. I can't live like this anymore. Then leave. Abort. Explorer, this is Kowalski confirming visual contact with debris. Debris is from a BSE sat. Petra! Repeat, I have a record. Dr. Stone requesting faster transport. We have to go. Kennedy reports meteorological conditions. Go, go. What? I promise you, please, please, you must trust me. Who's this fella? That's his friend Pete. And were you his girlfriend, Marcia? Oh, no. We'll fight for our freedom! If they want a war, we will give them a war. We'll be right back.
berätta lite om varför ni valde att börja avmärka era filmer? Jo, det kändes som ett... Vi är ju 4 storstadsbiografer. Stockholm, Göteborg, Malmö och Helsingborg. Och vi har länge funderat på det här med den ojämlika könsfördelningen inom svensk film. Det är nämligen som man brukar prata om att det är 80% av all film har manliga förtecken. Alltså producent, regissör, huvudrollsinnehavare och så. Så att vi tyckte att det var viktigt att på något sätt uppmärksamma detta. Och det har pratats mycket om det, men det händer nästan ingenting. Det är ett test som har funnits inom litteraturen när man använt sig av det ibland. Men annars har det bara varit den här seriestrippen och man har inte tänkt så mycket på det. Men det har ändå kallats Bechdel-test. Så vi tyckte vi skulle väcka upp detta nu för att sätta lite fart på debatten. Så jag tycker att det är ett väldigt, väldigt enkelt sätt att sätta på folk, publiken, glasögon och titta efter den kvinnliga medverkan i filmerna. Okej. Varför är det viktigt att testet används? Därför att, vi tycker att det är ett litet steg på vägen mot ett jämlikare filmklimat. Och det är det är viktigt att det skapar debatt. Och det har det verkligen gjort, för det har fått ett väldigt internationellt genomslag. Så många utländska journalister har inte en aning om, har aldrig funderat i de här banorna. Så att vi tycker att det är ett viktigt sätt att skapa debatt helt enkelt. Och att det pratas om detta. Hur är testet otillräckligt? Ja, det är ju absolut ingen vetenskap, det är ingen forskning, det är ingenting som ligger alltså någon starkare botten i det här. Utan det är gjort med glimten i ögat och det ska vara lite roligt. Det ska vara ett verktyg för publiken helt enkelt att titta efter om det finns 2 kvinnor i filmen som pratar om någonting annat än män. Det är inte vetenskapligt på det sättet och det är ingen kvalitetsbedömning heller. Men det är ändå ett litet roligt sätt att se på det här. Och jag tror att det kommer att, det skapar debatt helt enkelt. Och det är roligt, eller det är ju intressant att det är så mycket män som har hojtat om att det inte är bra. Och det är de som blir provocerade, det tyder ju bara på att vi är rätt ute. Det är viktigt att tänka på att Bechdel-testet inte automatiskt ger en film en positiv bild av kvinnor. Eftersom även om en film klarar testet kan den också vara oerhört sexistisk. Sättet som kvinnor presenteras i film och det sällan förekommandet av starka drivande kvinnliga karaktärer på bioduken är ett stort problem eftersom vi, människor, påverkas omedvetet av film hela tiden. Genom att från barnsben se media som objektifierar kvinnan blir den som hjärntvättad från ung ålder. Kvinnor och kvinnokroppen blir något fint som man kan se på, granska och ta på.
Framställningen av kvinnor i film är en stor bov i våldet mot kvinnor. För våld mot kvinnor handlar helt om tankesätt. En struktur som kommer ifrån att kvinnor ska ses på, tas på och röras på. Om vi då hjärntvättas ifrån film att se på världen så, betyder det att film och media är en stor anledning. En utav fyra kvinnor upplever sexuella övergrepp någon gång i deras liv. 98% av de som anmälde att de blivit utsatta för våldtäkt år 2010 i Sverige var kvinnor. År 2009 i Sverige dömdes 1078 män motsvarande 12 kvinnor för sexualbrott. 82% av alla våldtäkter begås av människor som känner offret. 40% av alla våldtäkter sker i hemmet. 44% av alla sexuella övergrepp mot tjejer är offret under 18 år. 85% av alla som anmäls för våld mot kvinnor är män. I 9 av 10 misshandelsfall är den misstänkte en man över 18 år. Vi har absolut kommit en lång väg i detta problem, men vi har fortfarande en riktigt lång väg att gå. För att uppnå jämlikhet emellan hur en representeras i film på grund av kön måste vi sluta se på kvinnor som objekt och istället som subjekt. För att de som identifierar sig som kvinnor ska få erkännande och uppleva igenkännande när de nästa gång går på bio eller kollar film hemifrån. Vad kan man själv göra för att påverka? Det finns tre enkla saker en kan ägna sig åt för att sprida kunskap och medvetenhet vidare. För det första kan en sätta på sig Bechdel-testglasögonen och vara medveten om när filmer är sexistiska. För det andra kan man som sagt sprida medvetenheten genom att diskutera med familj, vänner, släkt i debatterande inlägg på bloggar eller internet. Och för det tredje kan man själv mejla filmregissörer, manuskribenter och påverka deras filmer, men även göra film själv, där kvinnan inte är ett objekt.